Sverige sen jag och vidare har vi Kejo. Och på sista platsen just nu har vi då Per Jonsson, ja, med sin nybyggda BMW. Ja, Per Jonsson avancerar en placering. Rickard hade en del, vi tittar på Simon Tiger på ett innerspår, tar han förbi. Oj, vad elegant Simon Tiger. Ja, snyggt och prydligt. Simon Tiger på ett innerspår, tar han förbi Kyllingmo. Väldigt, väldigt prydligt och uppmärksamt gjorde han. Stack in S40 där och vips var han förbi och Kyllingmo tappar lite grann. Han har kanske något bekymmer. Som det ser ut. Det är lätt förbi och det bryter Killingbo. Ledning Simon Tiger. Före Johannes Lundberg. Rickard Bergesen. Och Per Jonsson. Ut på sista varvet. Johannes högt upp i velodromen, tappar placeringar som vi ser och är nere då på en fjärde plats. Och vi vet att ledartiden i klassen är... Vi ska bläddra vidare här på min skärm och konstatera att i 24.00 har vi en ledartid här. Den är inte med. Simon Tiger vinner, visst gör han det. Och vi har då Rickard Bergesen är tvåa, trea Per Jonsson, fyra Johannes Lundberg. Vinnartiden är 2.31.350. 2.31.350. Det är inte ledartiden. 2.35.120 på Rickard, ja, och 2.36.300 på Per och Johannes 2.38.230. Ja, då har vi väl alla bilar av banan. Då vet jag inte om vi hinner dra en snabb, ett snabbt ord med Tiger. Daniel Logert åker väldigt, väldigt stabilt och hård attack har han. Han matar på. Claesson är uppe på andra då. Peter är trea, ja. De gjorde jokern. Ingvar har också gjort det. Och då får ju Peter alldeles strax kontakt med Simon Claesson då, ska vi väl tro som det ser ut. Och Logert han hoppar ordentligt med sin gamla skåna. Norsa. Petter Norsa kommer, tror jag, att ta sig förbi Simon Claesson. Jag tror att Norsa kommer att bli tvåa. Det är mitt tips. Logger tror jag kommer att vinna. Om ingenting speciellt händer i Jokern så blir det nog så. För Norsa är bra med, som vi ser. Gunnarsson hänger, som sagt, har inte riktigt med alla, eller i tempo som just nu. Håll sig framme, utan det är Logert som är en sån som kan ta ledningen här. 2.29.88 ska han åka under. Och det tycker jag att han har möjlighet till. Han har ett bra tempo. Det finns det också att nu finns det bara en. Det är vatten i vattnet här. Och han hinner förbi Claesson, det gör han. Men Logert vinner, Norsa är tvåa, Claesson trea och Ingvar fyra och vinnartiden är 2.27.660, ny ledning. Daniel Logert i ledningen då i 24.00 i denna tredje omgång. Petter Norsa 2.28.010. Vi har Simon Claesson 2.28.860 och Ingvar Gunnarsson 2.31.070. Med ett tid kvar i 24 så ska vi alldeles strax få fram, vi har fått fram
semifinalisterna heter det i 21:50 som ni ska få alldeles strax. Men vi har Tom Atte Sigfridsdal, vi har Per Engstrand, Jesper Karlsson och Martin Ekspjut i den sista, detta sista hit i 24 i omgång nummer 3. Norrmannen har ju fruktansvärt snabba tider, det vet vi. Så ska han drämma till igen och han är bra med i starten, visar han det. Och Ekspjut bromsar och ger sig, avvaktar, får se vad som händer i första kurvan. Försöker hitta ett vinnarspår, hittade inte det utan är fyra. Och vi har Tom Atle i ledningen, Per Engstrand är tvåa. Och Jesper då på den tredje och Martin Ekspjut fyra. Ja, han är grym den här Tom Atle Sigfridsdal. Den saken är klar och om inte jag minns alldeles fel, jag kan titta, det gör det jag. I fjol vann Logger totalt efter tre deltävlingar och tvåa Tom Atle Sigfridsdal. Det luktar ju lite finalgrejer här för norrmannen. Ekspjut upp på tredje, Martin uppe på den tredje platsen ja, och Per Engstrand hänger på, Tor Atle här, det gör han ju, Tom Atle heter han. Ekspjut kommer lite långt ut, tappar gentemot Jesper Karlsson. Jesper Karlsson gör en bättre honor där än vad Martin gjorde och det ser vi också, han ligger direkt i luckan på honom. Ja, Per Engstrand, han ger sig inte i sin svarta Lexus utan han hänger i Tom Atles tempo, det gör han. Nästa näst sista varv. Tom Atle ökar avståndet. Ja, Martin får i kontakt med Per Engstrand också. Det drar ihop sig då på det allra sista här och nu ska vår vän Tom Atle Sigfridsdal från KNA Svolör Motorsport i BMW E30 in i åken. Och det kommer han att klara utan. Ja, lite grann är han där och nosar på. Han är ju det! Per vinner! Före Tom Atle och vi har Jesper och Martin då och vinnartiden är 2:27:360. Ny ledartid och snabbast i sista omgången blir det också Per Engstrand från Ljusdal. Och andra tiden för Tom Atle 2:27:750. Jesper 2:29:910 och Martin 2:30:380. Ja, det gick avgjordes på absolut sista biten här. Två hit par gott folk i kvalkörningarna. Sen ska vi prata lite grann, Jörgen och vi med många, för att det blir ju lite grann någon minut att räkna fram. 21:50 semi, de är klara, så de bilarna tror jag rullar fram här. Urban Bergström, Peter Jonsson, Jan Erling Saue, Björn Terje Häggeli och Linus Westman. Ja, det kommer Urban och det kommer Linus och det är Urban som tar vinnarspåret och Linus är tvåa. Peter Jonsson då på en tredje. Och vi har Mastan, här är sjuan, Jan Erling. Björn Terje Häggeli kom aldrig ut, han fick ett bromsproblem med sin. Första varvet, det gör att Peter Jonsson kommer att ta över andra platsen. Han gör inte det, utan Linus Westman håller i och klarar att behålla andra. Peter Jonsson kommer högt upp i follan och kommer ner igen och är kvar på en tredje plats. Urban han ryckte ifrån naturligtvis för att Linus var inne i åkern.
Och då är frågan om ska Linus få kontakt så att han då kanske kan ta Urban när han går in på förmodligen sista varvet. Urban Bergström ifrån Tvärås. Yes! Här Urban in. Det är ett kvar och Linus är långt ute i sanden på tonifieran. Ja, punktering. Linus Westman har punktering. Vänster bak, inget däck. Han är borta ifrån tredje omgången. Nu är ju de inte så många bilar så alla åker i semifinal. Det gör de ju, så än finns ju chansen naturligtvis för honom. Så han har ju inget vänster bakhjul kvar. Han har varit in i någon kurv eller någon sandvall och sladdat så det kliver av. Och då tappar man ju både luft och däck så småningom. Och gamle Urban, han imponerar lite grann, måste vi säga. Urban Bergström i sin V40 kommer att vinna heatet. Vi håller på 227-400. 227-400 på Urban. Peter Jonsson 233-770. Och där har vi också Linus i mål och 2.38-290 hade vår norske vän nere sjua och Linus 2.41-740, men alla åker semi där. Men nu får vi ett litet kraftmätning här. Thomas Öhman och Fredrik Tiger och Mörtsell och Bjur, ja det avslutar ju med ett riktigt kanonhit och kvalkörningarna. Och det ska vi se vem som kommer att ta hem det då med... Ja, vi vet än en gång att alla åker i semi eftersom man har 9 från början så blir det ju semi. Och blir det bara 8 då är det ju en final. Men ja, det får tävlingsledningen avgöra. Det är upp i finalerna. Och Mats Mårdsson hänger med i tempot också. Jocke tar Anton Karlsson på första varvet. Det är ingen annan som har gjort det. Men han har ju lovit upp lite. Vilket gör att han tappar andra platsen och kanske tredje också. Kanske tredje också. Nej, det gör han inte. David åker in här i Jokern. Det gör han inte på detta varv. Det gör igen. Och igen på tappan. Böjningen också till Anton Karlsson. Anton Karlsson hinner förbi Jens Olofsson tror jag. Ja, han gör det. Jajamensan, han är uppe på en fjärde plats. Det är det här. In i Jokern åker Magnus. Nu kommer han kanske att tappa ledningen till Jokern. Det gör han. David Hjärtberg går upp i ledningen. Visst gör han det. Och Robin Lundqvist är förbi också. Och Hjärtberg han vet det. Han vet vad han måste. Han måste alltså åka fortare än vad han har gjort hela dagen just nu för att skaka av sig Robin och Magnus. Och det är inte så lätt det inte, men han satsar. Titta vad han åker. Vi är ute på sista varvet och David Hjärtberg, nu ska han in. Ska han rasa från den första ner till fjärde? Vad händer? Vad händer? Robin Lundqvist, han vinner tror jag. Jag tror det. Robin Lundqvist vinner och så kommer väl då.
kan väl titta på Thomas Öhmans bil. Det är ju som jag säger Ingvar Gunnarsson bygge. Så både Thomas och hans son Emil har visat på banorna att det är ljudet. Jättebra. Så kommer då Niklas Bursell ut på sitt första tidsvarv. Och där har vi Hengeli som åker av lite grann. Men när det går Petter Jonsson i den vita. Och Bursell snurrar. Diskutera eller prata lite grann om vi ser att är ute på banan nu. Det är ju bara 9 bilar med i årets Norrlandsvecka. Tyvärr kommer det är jättelite åkare i Sverige som åker supernationella bilar idag. Så att ja, vad som kommer att hända med de här klassen som det kommer att försvinna. Fördelen med de här bilarna är att man kan ju åka 2400 med samma bil genom att byta motor då. Bilarna i 2400 och supernationella är ju samma frihet när det gäller karossen man bygger. Jag ska prata lite mer om det sen här. Vi första tiden och andra tiden fick vi där.
Thank you.
Åke Wikström, hemmaåkaren, på en andra plats. Och i ledningen då Niklas Söderlund från Robertsforsa, gamla rallycrossåkare. Jag träffade han igår, han sa det är så 7 år sedan jag åkte rallycross. Och nu åker han och har gjort comeback här och leder före Jocke Wikström. Robert Nyström har problem, åker in i depån och bryter direkt. Han hade ju problem på tidskörningen också som vi minns. Ja, Jocke Wikström håller andra platsen, det gör han. Vi har Nikolaj Grönlund då på en tredje. 16-åringen Robert Titta på Söderlund och göra bort sig. Jocke Wikström, hemmaåkaren upp i ledningen, visst är det så, ut på varv två. Jocke Wikström upp i ledningen, vi har Niklas Söderlund i tvåa. Nikolaj heter han, Grönlund då på en tredje plats. Och vi har i jokerspåret Robert Olsson, då ser ni vad det är. För er som inte vet var det ligger så vet ni det nu. Och Jocke Wikström håller undan, det gör han. Jocke Wikström håller som sagt var undan för Niklas Söderlund. Och nu ska de in i jokern här på tredje och sista varvet, de som inte har gjort det. Och vi vet att Olsson, Robert, han har ju varit in, 16-årige grabben från Karlskrona. Då får Joakim Wikström andas ut lite grann. Joakim Wikström får andas ut. Han var ju lite grann attackerad utav Niklas Söderlund. Vi är alltså inne i första omgången i det första heatet. Klassen 2150, 2150 kubik standarddäck. Och man åker också med standard. Det mesta, man får byta stötdämpare naturligtvis, det får man göra. Men växla ner bakaxel kostar 10 poäng och en diffad bakaxel kostar då 10 till. Och då är man uppe i de 20 poängen. Mycket vettigt reglemente tycker jag. Ja, hemma seger i första heatet. Det skakar väl Joakim Wikström. Vi gör det att få vinna första heatet i hemmatävlingen i Norrlandsveckan. Ska vi se om du får för tid här också. Applåder får du hemma för biken naturligtvis. Jocke Wikström. Tvåa. Nikolaj. Grönen ifrån Älvsbyns motorsällskap och Niklas Söderlund och Robert Fors in på en tredje plats. Och vi ska vänta naturligtvis också på Karlskrona motorklubb. Vi har en teknisk flagg på startnummer 460, ja. Niklas Söderlund ser vi på det elektroniska systemet att vi har en teknisk flagg på honom och det innebär ju att han ska uppsöka bandepån då för att veta att han har ett tekniskt problem och det har han väl så småningom gjort också. Gå in i jokerspåret på detta varv, det näst sista, för att eventuellt lura Arnold Bolund då på en seger och kanske en bra tid också så småningom. Arnold går in och det är ju rent med limpan. Ja, det är snart tror jag. Men om man håller på så är det inte depån som kan säga via telefon att nu ska du gå in för nu hinner du. Och där har Tommy blivit bekymmer och Edwin behåller andra platsen. Edwin Lindland behåller andra platsen, det gör han, men Rasmus Grönen kommer och försöker ge en attack där borta och då är frågan, ska Arnold Bodlund hinna in i jokern på sista varvet och behålla ledningen och därmed kanske en bra tid? Det är det som står nu och gäller här. Och Rasmus med sin Lexus, han kämpar och kämpar för att ta över den andra platsen, men Edwin Lindblad från Lycksele, bror till Ottilia, han håller undan, visst gör han det. Och Arnold har alla möjligheter som vi ser att hinna in i jokerspåret och behålla sin ledning. Det har han. Och kommer att ja, öppna den dagens tävling med ett bra seger och bra tid också. Och där har vi Arnold i mål. Alldeles strax där kommer han. Och där har vi Edwin. Martin Åberg är trea, Rasmus Grönlund fyra och femma kommer Christer och så ska vi bärga Tommy Karlsson. Harry Johansson in i BDX-svängen.
Ja, oförändrat längst fram som vi ser. Då tittar vi på jokerspåret mot detta varv. Efter sitt första varv och fortsatt ledning för Emil Bergdahl före Magnus Bokeskog och Anders Wikström, 3-4 klara och Harry på femte plats. Vi är ute då på andra varvet som sagt var, och Emil börjar bli kanske lite uppvaktad utav Bokeskog. Ja, som sagt var, Emil Bergdahl åker relativt fort framme. Bokeskog försöker hänga på. Anders Wikström och Clara Andersson. Som är Bokeskog in i jokern. Tappar en placering, det gör han. Anders Wikström är uppe på andra. Och så kommer Clara. Clara är bra med där uppe på en tredje. Har gjort sitt joker. Det kan bli ett bra sista varv för Klara då. Ja, vi är ute på det sista varvet och då vet vi att Emil ska in i åken. Ska Anders Wikström också. Men syster till Magna, Klara Andersson i den blåvita BMWn. Vi vet att Jocke Wikströms tid var 2.47.08. Det gör hon. Vinner gör Emil, tvåa, Klara, trea, Bokeskog, Anders är fyra, Harry Johansson femma. Och vinnartiden är 2.42.750. Klart snabbare än Jocke då. 2.42.750 på Emil. 2.44.750 på Klara. 2.45.120 på Bokeskog. 2.45.470 på Anders Wikström och Harry Johansson. 2.48.600 var tiden där. Jag har fått ett meddelande här som jag tycker är jätteviktigt. Beträffande handikappparkeringen, säg att det som inte har där att göra flyttar sig omgående, säger tävlingsledningen. Då måste ni förstå det, människor, att är det en handikappläktare, då är det till för de handikappade. Är det något problem med det? Om inte ni flyttar det nu, vi har ordningsvakter här inne på området, då kommer de och vi kör ingen tävling för när jag flyttar. Är vi överens om det? All handikappparkering är till för handikappade, ingen annan. Tack! Nu är det med den blåa 240 på en fjärde plats. Och så har vi Fredrik Sundqvist i Luleå och Johan Schillström då på en sjätte plats. Det är ganska lika som vi ser. Ja, Mats Mortensen håller fint undan, det gör han. Oliver Stenman tvåa, ja. Tom Inge Olsen trea, fyra. Anton Johansson, Fredrik Sundqvist och Johan Schillström. Och vi vet det att i ledningen har vi Emil Bergdahl på 2.42.75. Ja. Arnold Bolden är tvåa på 2.43.74. Klara är trea på 2.44.75. Och Magnus Bokeskog är 4, 2.45.12. Anders Wikström 5, 2.45.47. Så ser det ut efter de två hit som är körda. Fortfarande norskt i ledningen, Max Mortensen, NNK Tromsö. Jag skådar med. Jag går in i Jokerspåret på dessa band. Det är väldigt välplanerat. Alternativet. Det gick sakta in och tappar då. Anton Johansson Elspen upp då på en tredje plats. Så kommer Johan Schillström och tar sig upp där in i lightingsvängen på ett innerspår och glider långt upp och snurrar. Glider långt upp och snurrar gör han där borta. Och då ska vi se, ska Oliver Stenvall, ska han lura Mats Mortensen på segern i detta hit? Och där är det bekymmer för
Tommy Inge Olsen och Fredrik Sundqvist. Nu ska han räta på benet här, Oliver Stenvall. Men jag tror inte att det kommer att räcka, för Mats åker bra. Mats Mortensen från SMK Tromsö går in i jobbspåret på sista varvet och ska kunna hålla undan. Han varmar så 240,780 242,700 på Oliver. Anton Johansson 246,990. Vi har Mats Tom Inge, ja. Han är 4249,60 060. Och så har vi Fredrik. Och så har vi Johan. Och Johan 253,430 och Fredrik 249,380. Ledartid 240,780. 240, där går han upp i ledningen på det. Och leder 21,50 klassen då efter fyra stycken hit. Hit nummer 5. Jula Lundqvist längst in ifrån Jokkmokk vid sin E82 med BMW-motor. Johan Andersson äldst med Skåne B, startnummer 444. 452, Tom Nilsson Vimmerby, anmäla Team Racepace. Kevin Wallstål, ung, duktig kille här från Piteå i Karett. Jesper Lundmark, Jörn, BV E36, liksom Oskar Andersson ifrån BK Junior Gällivare snabbast. Oskar är snabbast före Kevin Wallstål, men Kevin är först in i böjen. Han har ett bättre spår, Kevin. Han har ett bättre innerspår, håller han undan, det gör han. Och så kommer där Oskar på utsidan. Han Oskar håller i, men får ge sig. Och det snurras till Julia och Jörngrabben där borta. Men Kevin i ledningen före Oskar Andersson. Så ser det ut. Och på andra platsen har vi väl då Tom Nilsson, ja. Tom Nilsson i 240. Och där kommer han igång. Jesper Lundmark från Jörn också. Men har ju tappat tid naturligtvis. Titta på Oskar Andersson. Han är och nosar och... Räcker han, och där sladdas det ordentligt för Oskar, men han klarar att hålla bilen på banan. Och in i Oskar. Det är Kevin Wallstål. Oskar hänger jättebra med på sin andra plats i sin gula BMW E36. Yeah.
Urban Bergström och Fredrik Tiger. Och så dammar det lite grann. De är ute i sandvallarna här och botaniserar. Det här blir en tuff final. Garanterat. Thomas Öhman, hemmabana som han säger. Jag älskar banan, säger han. Han kommer att ge sin tid. Ser vi nu det här elektroniska flaggsystemet. De blinkar gult in i böjen där borta. Vilket innebär att det är ersätter de goda flaggan. Niklas Norsson som tog mig i morse har ju jättepotent vinnarbil. Men det är fel bakom mellan ratten och ryggstödet, sa han. Niklas Norsson i ledningen. Före Otilia på en fin andra plats. Så har vi grönsätter då. På tredje och fyra, femma år. Ja, det blev en liten startsmäll där borta som vi såg, och kvar blev Ingvar Gunn. Men Otilia då, vilken åkning du gör. Du som har åkt golf i många år, men enligt pappa Anders så säger du att det är inget speciellt. Det är ju samma spår, det är bara gasa, tycker hon. Rulla i Skellefteå. Och la sig, men titta vad hon hänger med här nu. Nej, Otilia, så där långt nu ska vi inte vara. Men du behåller till Johannes i trea nu istället då, och Grönningsäter fyra. Och Grönningsäter har problem. Sista, eller varvet tidigare här, och det gör som vi ser att avståndet ändras radikalt här. Nu ska Niklas in i åken. Det finns inga bekymmer med det. Då ska vi se om man kan matcha. Någon som är BMW-motor. Nedfodrad 2.8 till 2.4. Där har vi honom i mål på 2.31-300. Johannes är 2.a, 2.35-300.
Thank you.
mäktar med för att visa Linus Westman och kanske någon fler att idag är det min dag. Han åker riktigt, riktigt fort, man, då han är på hugget här i Piteå, har vi sett tidigare. Och han har en Ingvar Gunnarsson. Volvo 3-2 ser fram. Mycket, mycket potent bil. Många bygger bilar och får vikta ner bilarna. Vi vet ju att det är supernation. Oj, Mörsäl snurrar! Mörsäl snurrar, kommer ut igen och behåller tredjeplatsen då. 62% på bakaxeln är viktfördelningen på supernationella klassen. Mer får man inte ha. Och de viktar och sen får man ju inte sätta viktar eller batterier annat än 600 mm, inte längre än så från bakaxeln. Men Thomas bil, den är byggd med 62%. Det finns inga vikter i den, utan där har man en jättestor kylare bakom. Det är klar. Och där åker Urban in i jokern. Thomas, han åker Urban. Ja, Urban försöker hänga på, men den där killar inte till. Men han har ju varit inne i jokern också. På tredje och Niklas Mörsäl med sin 3-2 16-ventilare då på en fjärde plats. Då har vi Mastan. Vankelmotorn som vi hör låter speciellt. Det är ju en speciell motorkonstruktion. Masta vankel. Varvar mycket. Det är skivor som snurrar. Inga kolvar och vevstakar och grejer, utan det är skivor i vankelmotorerna. Ja, Thomas, in i åker då. Vad händer Thomas Öhman? Så där får vi inte göra. Nu kommer han i alla fall och vinner. Han är tvåa. Vinnartiden är i alla fall 2.28.670. Petter är trea. Niklas är fyra. 2.29.080 och 2.35.880 på Petter och Mörsäl 2.37.680. Och vi fick även in vår vän då, Jan Erlingsson. Han hade med en Mastan 248-210. Får du ett ord med Thomas där, Jörgen, för vad han säger om missen på slutet här? Ja, vi ska se när de kommer in bakom stora Lightis-skylten här borta i startböjen, ifall vi har någon sekund över med Thomas här. Vi ska lyssna om han har tid. Jajamän, han nickar att han kommer här. Ska vi höra vad han har att säga? Och rätt sött, det kan jag säga. Ja. Ja, Jörgen, vi släpper nästa hit också, men du kan fråga han ändå. Vi ska bara se starten. Linus Westman är snabbast, Josef Tiger. Tiger och Westman, det är Tiger som är först in i svängen. Ja, du höll på att ställa till det för dig, Thomas, där i sista böj. Ja, jag gick för hårt på kurvsen, så det är högtag i framhjulet, så jag höll ju jävla på att snurra. Ja, hörde du, Urban Bergström var väldigt nära i målgång. Ja, men nära skjuter ingen av det. Och åk. Ja, då hörde vi att Thomas var nästan på. Och här är det Fredrik Tiger. Det var en hård batalj in i första svängen som vi såg. Och det var Fredrik Tiger som dog det längsta strået som det såg ut. Och för det. Jokern åker ju då Pontus Bjur och Linus kommer upp på en andra plats. Linus är tvåa. Hägeli har sand i fälgarna, det såg vi. Och Tiger, han är verkligen laddad. Han gav inte sig en tum i första svängen och är i ledningen. Då ska vi se vad som händer om Linus får kontakt med honom. Och ja, vi vet att Thomas tid är ju två. Ja, nu har den försvunnit där. Thomas, vi ska se var han har den då. Thomas Öhmans tid är 2.28.67. Fredrik in i jokern, kommer att behålla ledningen. Linus tvåa. Och Hägeli har bekymmer, bryter det borta med sin Fiesta. Och Linus är riktigt i luckan på att kanske få en hyfsat bra tid. Och så har han lite jobb där med Robert, eller med Rasmus Logert.
Då ska vi se, alternativet går Tommy in i. Så gör han där. Då får det inga bekymmer där. Jaha, det är inget problem här för Rasmus-Logert. Han bryter, och det är väl en 240 också. Ja, jag pratade med honom igår här och då sa han att det är 27 år sedan jag slutade. Och då får man ju sådana återfall, sa han och skrattade. Men han tyckte det är jättekul. Detta var tillsammans med Jesper Lundmark. Då har han som där avstånd som man så gärna vill ha naturligtvis. Vi vet ju det att i motorsport är det alltid så att det är värre att... Och Kristoffer Andersen, han har planer. Vi är ute på sista varvet och då är det jokerkörning.